välkommen till Kullbergs YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Kanalen som jag recenserar öl. Vi ska dricka en alkoholfri lager från Nils Oskar. Och den här heter Running Free. De har väldigt mycket text på den här, såg jag. Det är Nils Oskar Running Free Swedish Lager. Kommer in på 0,4%. Vad kostar den här då? Och så står det en massa text här bak också. Swedish Lager. Det står rätt mycket. Kornmalt, barley, humlegäst. Förvaras svalt. Serveringstemperatur 8-10 grader. This beer has been created by Iron Maiden in collaboration with Bruce Dickinson and Nils Oskar. Jaha, Iron Maiden. Savour the taste of this alcohol-free golden lager, dried hopped with Cascade, Citra and Motueka. A refreshing yet cheerful beer brewed with pride in Sweden. Coolt. Nils Oskar i Nyköping brygger vi klassisk öl i modern stil. Vi är en av pionjärerna inom hantverksmässig tillverkad öl i Sverige och grundades 1996. Trevligt. Running Free is the very first alcohol-free beer in the Iron Maiden Trooper beer family. The title shares its name with the debut single from its iconic British band launched back in the 1980. The image of Eddie is from their self-titled album. Bäst före 01.10.2023. Står det där. Bra, trevligt. Jag tror att den kostar 29,90. Så det är väl nej, den kostar 22,90. Då är det bra pris. Jag tänkte 29,90, det tycker jag är dyrt faktiskt. Det är dyrt, men det kostar ju. Men 22,90, då tänker jag, ja, men det är okej. Det kan jag gå med på. Svart, mörk, fin burk. Köpt från Systembolag, som alla öl som jag dricker nästan. Häller vi upp. Ser jävligt fin ut alltså. Ser väldigt fin, filtrerad ut. Eller? Nej, jag vet inte fan om den är helt filtrerad alltså. Jag tror kanske inte den är det, men den är fin. Vill du smaka, älskling? Alkoholfri. Mm, då kan jag smaka lite. Fin i färgen. Fan, den doftar också. Den doftar väldigt tumligt. Blommigt. Det är lager. Alkoholfri. Torrhumlan med Cascade, Citra och Motueka. Roligt. Nils Oskar. Men om Iron Maiden försöker nå ut till alla människor som inte dricker alkohol. Alltså, doftar blommigt, örtigt honung. Den var god. Du tyckte det? Mm. Trevligt. Jag har inte druckit någon öl på länge. Så. Det doftar lite sötsaft. Men mycket så här honung, citron. Honung och citroner. Ja, honung och citroner, det är det jag känner. Honung och citroner. Lite lätt malt. Ja, jag tycker den doftar friskt, men det doftar inte riktigt öl, det gör den inte. Alltså, jo, den doftar ju öl, men den är väldigt långt ifrån öl. Just nu. Vi ser om smakerna ändras. Skål! Bäskan kommer där. Jätteannorlunda. Alltså, det är så svårt. Jag måste ställa om min hjärna att det är alkoholfritt. Det är ju alkoholfritt. Alltså, det är svårt att göra alkoholfri öl. Alltså, det är så jävla svårt. Det är svårt, måste jag säga. Jag tror att det är, alltså,
Alltså, det går nästan inte att göra en alkoholfri öl och känna den här, wow, det här är en nice öl egentligen. Jag tyckte däremot om, fortfarande jag säger det, Gotlands bryggeri, deras Visbylager. Det var en lite Weissenlager, typ lite Wienerlager, Märzenlager-aktigt. Jag tyckte den faktiskt var bäst. Den här är inte dålig. Det är inte. Jag tycker om bäskan. Jag känner faktiskt humlen. Det är positivt. Jag känner lite malt. Men det är den första klunkan man tar. När man dricker en vanlig lager oftast, det är så här, första klunkan är, vad gott. Och så typ trappar det ner liksom lite. Men, eller med alla öl, det är så här, fett gott i början. Och sen så trappar det ut. Men här är det typ så, vad tråkigt i början. Och sen så kommer humlen och gör en nice. Humlen gör en bra. Alltså det fattas verkligen alkohol i den här. Men förutom det. Den är ändå okej på något sätt. Jag har jättesvårt att sätta betyg på de här. För att jag utgår ifrån, vad tycker jag om den här? Alltså visst, den kanske är jättebra i sitt segment. Den kanske är jättebra som alkoholfri lager. Absolut, men tycker jag om den? Det är så svårt, för att jag måste tvinga mig. Okej, det här är alkoholfri lager. Döm den utifrån alkoholfria lager. Men jag kan inte riktigt. Utan det här går bara på smak och känsla och typ in the moment. Jag gav ändå Gotlands bryggeri, Spendrups ägda Gotlands bryggeri, deras Visbylager ändå en 4, tror jag. Jag gav den en Cooly Bear Approved. Eller 3,75. Jag tror att jag gav den en Cooly Bear Approved. Den här, visst, den är nice. Men den är inte lika nice som den. Men bra mouthfeel. Små bubblor. Smakar rätt gott. Jag hade velat ha lite mer av den där torrrostningen på ljusa malten. Så att den här maltigheten blir lite mer maltig. Alltså den är helt okej. Vad ger man en helt okej betyg då? Är det liksom godkänd eller är det väl godkänd? Alltså jag är väl på en, kanske en 3 eller 2,75. 3 kanske. Ja, vad tycker ni? En 3, är den värd en 3? Den är ändå ganska bra på ett sätt, men vad fan, ni fattar ju, det är så svårt att sätta betyg på de här. Skitsamma, alltså det är som det är en 2,75. Jag måste gå utifrån känslan också. Är jag nöjd efter att jag dricker den här? Känner jag mig nöjd? Nej. Jag vill ha en riktig lager nu. Men däremot, bäskan på den här är riktigt bra. Den är trevlig alltså. Man använder Cascade, Citra och Motueka. Den är fruktig alltså. Det är en fruktig lager. Det här är ingen vanlig lager. Jag skulle vilja säga att det här är en IPL. Vad säger... Ja, men det är väl en IPL. Det är dried hopped. Ja, men det här, för mig är det här IPL. Bäskan är fortfarande kvar. Jag skulle faktiskt ge den en 4. Du skulle ge den en 4. Jag tror att jag ger den en 3. För att jag har inte druckit... Bäskan är precis kvar. Precis. Det här är en IPL och sådär. Alltså, den är nice. Det är en jättebra substitut för alkoholfri. Ja. Jag känner så här, ja, men då kan jag nästan dricka en läsk. Det känns... Nej, inte om du är sugen på en öl. Ja, det är så svårt. Ja, tjejen gav den en 4, så ni tjejer är hemma, köp den här till tjejen och de dricker den. Jag ger den nog en 3. Jag tyckte fortfarande Visby Gotlands bryggeri var mycket godare lager, alkoholfri. Jo, du smakade den på morgonen där. Ja. Faktiskt, den är helt okej. Jag ger den en 3. Jag ger den en 3. Jag gillade den här torrhumlingen på den här verkligen. Den gjorde den här riktigt bra. Men, alltså den är inte så dålig. Den skulle till och med kunna få 3,25, men jag ger den en 3 i alla fall. 3, tjejen gav den en 4. Det är... välgodkänt minus. Tack, vi ses. Ha det bra. Hej då.